sittarna fram kan separat inställa sig. Gud vad han håller på. Vad är det för överraskning? Det är samma överraskning som varje år. Här är de! Här! Här är grejerna! Så! Nu! Nu ni! Pynt time! Då börjar vi med ljusen. Här! Men att, vem är det som har... Du! Ja, nu! Nu kommer jag ihåg hur jag tänkte. Karin? Kan du hålla bara på ena sidan? Nu bara så. Ja. Att pynta granen hos familjen Andersson är en mycket speciell tradition. Det slutar oftast med att man blir osams. Ja, till exempel om vad som ska finnas i granen. Den här måste vara med! Nej, den är ful! Ful kan vara själv! Vi börjar så blir det lättare allting. Den här regeringen gör mig galen! Titta på det här! Titta! Vad är det för kvalitet på granar numera? Det är miljöpolitik, va? Den är ju så slö och så vek. Den kan ju inte ens hålla ett litet ljus. Då såg inte granarna ut när jag var grabb då. Det var starka. Rudolf, det kan vara så att det inte helt och hållet regeringsfel. Utan du försvarar mig. Nej, men jag säger inte att det är ditt. Men om du flyttar dem lite längre in, så titta. Jag säger nu inte att det är ditt fel, utan det kan vara så att vi ska... Tycker inte du ändå, Rudolf, att det är på... Rudolf, ja. Inget politik nu. Glitter ska vi ha. Glitter. Glitter time. Okej. Så. Så. Alla natt Sune tänker på julgranar. Och vilket konstigt jobb de har. Stå och vara gröna i en månad med massor av snyggt glitter och tjusiga ljus. Men tänk om julgranarna skulle tröttna på det där jobbet och strejka. Sune står så grön och grann i stugan. Sune står så grön och grann i stugan. La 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 la
Det här, Rudolf Andersson, får du göra om igen. Varför då? Nu är det samma sak i år igen. Varför är det så tomt på hela den här sidan nu då? Ja, du vill ha ljus runt om alltså. Ja, just det. Jo, men du, nu tänkte jag, alltså, vi är ju ändå mest där borta. Vi sitter i soffgruppen. Vill du dansa? Ja, inte just nu kanske. Nej, men alltså, du menar, alltså, ja, koakakakakå. Självklart, jag flyttar ljus. Koakakakå, koakakakakå. Var är den här? Nöjd.
Du då? Vilket tar du där? Här. Du kan fira, Göran. Okej, kommer. Du ska fira på där nere. Du kan höja, Göran. Jag tar den. Tack så då. God jul. Titta! Oj, oj, oj. Vad mycket fina grejer. Då får vi plats med allt det här nu. Ja, det måste vi. Ja. Men det där är väl ingen julpynt? Det är en juldinosaurus. Jaha. Ja. Tycker inte den är fin? Jo. Jo, visst, det är jättefin. Ja, då tar vi väl och sätter upp det här då. Ja, då så. Mm. Hörrni, viktigast av allt. Vadå? Men vi måste ju provdansa. Jag måste gå till stallet. Och vi fick läxor över lovet. Och jag har ett jätteviktigt möte. Jag skulle ju ringa mamma, vet du. Okej då. Vi tar väl och provdansa lite grann då. Kom då, kom! Okej, vad ska vi sjunga för någonting? Gör det! Ekor satt i granen. Ja, men det är ju ingen julsång, snälla då, utan vi tar den här. Tipp tapp tipp tapp, det är bara roligt. Så är det väl inte alls. Jo, nej, men den här skörda skörda havre. Ja, men det är ju en sång, det är ju midsommar, det är ju inte jul, det är ju midsommarstångssång. Nej, nej, nej. Han stampar med sin fot. Ja, den var rolig, den tar vi. Nej, jag vet. Går sjung hopp fa la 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 lej hela snälla Jara. Kan vi inte, har vi ingen platta med eller något? Jag tror det är inte en julskiva här. Pröva på radion, ja. Den brukar ha Ja! Nej,